Hej, jag heter Lisette. Jag är en social och kreativ tjej från Malax. Ett av mina favoritställen här just i Malax är att vara på min sommarstuga här på Algrundet på Malax skärgård. Ett annat intresse jag har är historia, främst om säljakt eftersom att det ligger nära om hjärtat i vår familj. Och även min morfar har varit ute på säljakt om vintrarna. Nu står jag här vid Kvarkens båtmuseum i Malax. Det här är min morfars farfar, norskat Isak. Under 52 år var han ute på säljakt. Det här är min morfars pappa, Johannes Strandberg. Han var också säljägare. I en säljaktsolycka överlevde han medan de andra dog. Han byggde en säljaktsbåt tillsammans med sina 3 pojkar. Min morfar Sigfrid Strandberg var också säljägare. Han var 3 gånger med i Langfärlan då de var ute på isen i cirka 3 månader. Det här är sälskor. Min morfar har skjutit sälen och en bekant till honom har sytt skorna till min mamma. Och en dag ska jag få ärva dem. Föreställ en havsis som aldrig tar slut. Det blåser kallt, isen täcks av gnistrande snödyner och i den bländande solen ser landskapet ut som en kuperad ödemark. Mitt i allt detta borde du få syn på en säl. Den är lättskrämd och hinner försvinna innan du först sparkar dig fram på skredstången och sedan försiktigt kryper fram. Så här spanade man efter sälar i hundratals år. För invånarna längs med den österbottniska kusten var säljakten en viktig näringsgren ända sedan stenåldern. Säljakt idkades runt om året och under vårvintern gjordes flera månader långa jaktresor under vilka den stora felbåten fungerade som bostad. Sälen var ett värdefullt byte och tran, kött och skinn togs noggrant tillvara. Säljägarna hade det inte lätt. Sälarnas mjuka former försvann lätt i snödynerna eller i de gråa, böljande vågorna. Just därför uppfanns detta redskap. En tub gjord av 2 trähalvor och inuti den en konvex och en konkav lins. En så kallad tub- eller sälkikare. Med kikaren kunde man urskilja sälar också på långt avstånd. Världens första kikare uppfanns i början på 1600-talet och det medförde en helt ny syn på världsalltet. Kikarna blev snabbt vanliga. Vetenskapen utvecklades dramatiskt. Man företog forskningsresor, samlade naturvetenskapliga prover, experimenterade och kategoriserade. Genom benämningar och analyser försökte man tämja världen och dess under. Kikaren är en ganska passande symbol för människornas eviga vilja att se ännu lite mera, förstå lite djupare. Med hjälp av kikaren kunde människan plötsligt se lite längre än vad bara ögat nådde. Världen blev på ett sätt mindre, sakerna kom närmare och blev lättare att förstå. Också sälarna kom med hjälp av tubkikaren närmare. Jakten underlättades. Kanske kikaren för sin del också ledde till att det jagades så mycket säl att det till slut blev utrotningshotade och gråsälen fredades från jakt. Kanske människans problem är att vi inte kan sluta i tid. Vi är inte måttliga till naturen, utan vi måste lära oss rimlighet. Att behärska vår ändlösa nyfikenhet. Åtminstone så mycket att världen och naturen inte lider.